God morgon allesammans. Klockan är ungefär 8 på morgonen. Isak Kejnemo och Robin Danielsson från Slidestyle just nu på väg från Ljungby till Jönköping för att plocka upp mig. Vi ska tydligen ut på äventyr, jag vet inte exakt var. Men ni får väl följa med helt enkelt och se vad som händer. Surahammar, strax utanför Västerås. Surahammar? Surahammar, ja. Sura. Alla sura där. Nej, jag vet inte. Ska jag öppna två stycken M52 B28-motorer? Okej. Kompakt. Det var inte illa, vad kul. Nej, det är inte kul. Kom fram, bli av med körkortet. Men bara gå in och slänga in sådana. Det är såna diskmaffor. Det var bättre om de kör 360 och orkade inte så mycket. Nu kommer man ju köra överallt. Så får man säga. Kan inte ha med det. Headed to Poland. We're coming for your next level. You guys have nice cars. I like these. Nej, jag vill inte fortsätta. Okej. Okay. Headquarter. Men jag tror inte du ska ge dig på engelska. Vart är vi på väg? Ja, men det har vi redan sagt. Ja, men du kan se det gå till. Vi är på väg till Västerås. Till Lundas. Nej. Vi är på väg till Surahammar. Nej, Surahammar. Vad fan heter det där? Vad fan? Pirespo heter de mellan dem. Ja, det är de. Ja, de ska vi se. Ska vi se. Jaha. Hur fan vet du på dem? Nej, det är jag stolt. Det behöver inte vara dyrt att köra driftigt.
Nej. Många som tittar på det här har säkert sett mitt filmklipp från flygfältet när ni kör ihop med Clueless Garage. Där använder ni faktiskt era BMW som faktiskt får använda fullt ut och jävligt roligt med. Vad kostar det att bygga en driftingbil av en driftingbil? Av en kompakt som ni gör? Säger så här, jag går 1500 för den bilen. 316 då. Det var billigt. Och, ja, det är gott och väl vad effekter behöver. Du behöver inte mer för att kunna åka tvåan, trean när det är mött. Sen är det Coolovers från eBay för 2000 spänn. E46-läckan och T-pansarlappar. Vad ligger det på? Kanske 1500-2000. Ja. Det är egentligen och den svetsar vikt och sen är det liksom, så kan du köra. Ja, ja, man får lära sig. Ja. Nej, men jag skulle säga det att jag tycker det är bäst att lära sig med mikrolit-effekt. Alltså, för då får man verkligen kämpa för att alltså, använda tyngden av bilen, använda vikten av bilen för att få den komma dit med ringen. Det är mycket roligt att köra så. Ja, så körde vi med de här 360 motorerna då, och sen tröttnade jag som vanligt och så satte det lite turbo på min 360-motor. Och det gick ju bra, jag körde med den länge. Sen fick Robin tag i en M52, en 16-valvare, 16-ventilares 389. Ja, 389-motor, precis. Och körde med den i typ 3 månader innan det låter som att kolvarna ska flyga ut på motorn. Ja. Så det är just därför vi gör denna resan. Ja, så nu har vi hittat 2 stycken M52 B-köter som vi tänker att vi lägger i istället. Men det är inte bra för det är alltså fan. Man kör redan tillräckligt hårt med de bilarna som vi gör. Det är inte så att vi har hot oss bara på gatan eller på banan heller. Bip! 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 Det var inte jag. Alltså jag har inte haft en Volvo, men... Nej, men du skit. Nej, men jag tycker det är nice. Jag kör Volvo. Nej, jag har inte Volvo, alltså. Har vi ett andetag tillsammans? Säg en annan mening. Kör. Nej, men de säljer allting. Allting du vill ha, fixa dem. Rummet. Rubb och stubb. Vad var det senaste du köpte av Elmer? Driftworks Campstar var det. Men det var LMR som tittade upp, jag bara, där ska jag handla, det är klart. Jag tror de flesta handlar på LMR, det känns så. Ja, jag hoppas det. Det är smidigt, man får det man vill ha och det går fort. Ja. Inga strul, och det som inte finns på hemsidan mailar man om och så löser Långe Mikael, antar jag. Det brukar vara så i alla fall, han brukar vara smidig att göra med. Ja, det var uppfattningen jag har fått. Så ska ni handla grejer till era bilar så kika in lmr.se. Glöm inte bindestrecken emellan. Kommer du på så i Kina på barnsidan eller någonting? Det har hänt förr. Så glöm fan inte bindestrecken emellan. Nej, just det.
inte. Det stod det på sig. Gör det? Hund och katt stod det. Hund och kattfabriken. Går de i analbåten? Analbåten, är du? Du minns att K-1. Tjena mannen! Tja! Vad gör du för kul? Ska byta stad. Ja. Kul att se dig, det var länge sedan. Vem är du? Jag är Otte. Jag är en känd som dansmålskar då. Trevligt! Vad gör du för något kul? Nu ska vi byta stad. Jag ska fortfarande köra Driftworks, men jag testar deras nya svarta stad. Jaha, okej. Vad skiljer de från de orangea då? Det är bara i stort sett ytbehandling. Utbehandlingen? Ja, okej. Okay. Ja, just det. Ja. Yes. Ja, det är inte så himla vackert med den trista orangea färgen. Men funktionen är väl viktigast, eller vad säger de? Ja, så är det. Eller är det stugförbud? Nej, inte när det gäller allt. Det är gott. Tjena! Hej! Kul att se dig. Tja! Det var länge sedan. Vem är du? Henrik heter jag. Henrik? Kalle jag. Hej Henrik! Hej. Där har du min bil. Ska vi gå och titta på den? Det kan vara. Härligt! Ja, vi har precis varit hos Totte där, men det står en till bil här inne. Vem är du och vad är det för bil? Mitt namn är Henrik Hallio och det här är min S13 som jag har konverterat med SR20. Okej, okay, trevligt. Vad, det sitter alltså inte en SR20 original i den S13? Jag är ju själv en S13, men det är ju en 180 SX, så den sitter ju SR20. Kan du förklara någonting om det? Stämmer bra det. Det här är en 200 SX, inte en 180 SX. Alltså så att den här har kommit med en 1,8 liters C18 egentligen. Men med tanke på att motorn gav sig så köpte jag en SR20 sedan och slängde. Okej, just det. Är SR20 mer pålitlig än C18 än tycker du? I mina ögon så är jag mycket roligare motor också när man har lite mer vrid. Okej, trevligt. Men du fick tag i ett motorpaket som du bara kastade i då. Hej Isak! Hej! Kör va! Stämmer bra det. Jag hittade ett paket med växellåda här och hela köret, allt som behövdes för en vettig peng. Så jag åkte ner och hämtade den och slängde igen. Passar SR20 med härvan rätt i 206? Det som var skillnad var väl att med tanke på att 186 är högerstyrd så fick jag ändra lite härvan så att den räckte till alla ställen. Boxen sitter på fel sida jämfört med min. Okej, just det. Så det är SR20 den här alltså. Trevligt. Stämmer bra det. Chassi, drivlina, har du gjort något där? Chassi så har jag driftworksdag fram och bak. Och sen har jag uppgraderat bromsarna till Skyline-bromsar. Det tar lite just det. Vad har vi för fälgarna då? Fälgarna kör med är Work in Motion. Det är 18 tum bak och 17 fram. Okej. Okay. Är de köpt i Sverige eller har du tagit hem dem från utlandet? De tog jag hem genom LMR från Japan direkt från Workfabriken, så att de är spritt nya när jag köpte dem. Just det, LMR. Det passar ju perfekt för det här avsnittet är som vanligt ett samarbete med LMR. Stämmer bra det. Härligt. Det är delarna som har köpt LMR. Ja, det är inte fel. Vad är det senaste du har köpt av LMR mer förutom det? Kan du tala om något mer du kommer på rak arm? Ja, senaste jag har köpt det har varit lite Gekotech-grejer som bussningar och diverse sånt som kan behövas och bytas, sånt som slits. Så det köper jag alltid därifrån. Ja, just det. Trevligt. Vad är det för planer med bilen? Just nu så ska jag byta huv i alla fall och på med taklinje. Och sen just för tillfället så håller jag faktiskt på att montera aircups direkt från Windworks. Så man kan höja bilen lite fram när det väl behövs i fartindar. Okej. Okay. Det är alltså inte vanlig luftfjädring utan det är små koppar som sitter uppe på coiloversarna. De bygger lite va? Så bilen kanske inte blir lika låg normalt. De räknar med ungefär 20 mm som de bygger upp så att kan man inte sänka det där så kommer man bli lite högre. Det ska gå att lägga ner en rejält på backen med Driftworks grejer även fast den har aircups. Jag har kört min relativt lågt förut om man ska säga så att
jag har fortfarande lite mer att sänka efter att jag har sänkt ner de här 20 mm redan. Så okay. Det ska inte vara en fara. Då är det ingen bekymmer. Trevligt. Interiörmässigt, vad sitter du inne i bilen? Vad sitter du i? Vad kör du med? Vad håller du i? Just nu invändigt så har jag bytt ut så jag har fällbara rekarostolar och sen har jag även en Nardi-ratt. Just det. Det satt någonting från vuxen.se där med, som du bytte växlar med, va? Stämmer bra det. Det sitter en väldigt fin dildo där som ni kommer få se alldeles snart. Så att, ja, det gör det. Det är inte fel. Det är snyggt. Ja, ja. Är det vibrator i med eller är det bara, vibrationerna från SR20 man känner? Det är allt som behövs. Stumma motorfästen så skakar det fint. Fint. Just det, där har vi. Så där blir det. Där har vi. Vad ingår i det här kittet? Då har vi två stycken sådana där koppar som man slänger på coilovers. Ja. Sen går det luftslangar och knapp och allting ingår, så har vi en kompressor. Vilket gör att du kan hissa upp bilen när du kommer till ojämnheter, farthinder. Kan du köra på det upphissat hela tiden? Du kan köra, men du ska inte göra det. Man ska inte göra det? Nej, de rekommenderar max 6 km i timmen. Okej. Lägre än det så. Vi är i Vichbo som sagt, 5 mil norr om Västerås. Det här är Politek. Vad är det för planer du har för den här bilen och vad är det som händer just nu? Ja, det här är min PS13 som jag hämtade från Irland för något år sedan. Jag reglade in den förra sommar så den är fullt planlagning. Så jag körde första säsongen med den förra året då. Det funkar helt okej, lite grejer som jag vill ändra. Vad ska göras med motorn? Jag ska plocka ur motorn, få en liten service, en liten översyn, byta lite packningar och sånt där. Och sen blir det ett nytt turbo-kit med gear ready till en 06 och ett mid mount grejer. Sen kommer det låta lite som en boxermotor, men det är jävligt främt ljud på specialisationen. Så det blir en liten översyn där, kanske runt 350 hästar och sånt där över målet. Och sen snygga till lite i motorrummet, för det ser inte bra ut just nu. Du pratade om historien om bilen, du hämtade den i England. Ja, jag hämtade den här i Irland för snart 2 år sedan. 1,5 år sedan. Jag och tjejen flög ner och körde hem. Tyvärr så var vi påkörda en lastbil i Danmark. Så det var lite plåtskador, men det löste sig ganska smidigt med försäkringen. Men jag hämtade den som sagt där. Mycket var gjort redan då, så det är mest bara att snygga till och bygga om lite efter min smak. Vad har du gjort i chassit och vad kommer hända och ska göras i chassit? Chassimässigt så är det ganska enkelt, ganska original ändå. Vi sitter coilovers fram och bak. Nu sitter vi med no-name coilovers som jag inte gillade alls. Så jag har Driftwork CS4 ligger som ska dit. Lite hårdare fjädrar. Sen sitter Driftworks forearm kit, alla justerbara slag. Nu har de släppt en svart variant som jag ska byta till enbart för att. Och sen sitter det omsvetsad framhandsbalk, flyttas i växeln 25 mm framåt. Sen sitter förlängda S14 bärarmar, omsvetsad original stinglar, Ecotec styrslag. Det är väl runt kanske 50-60 grader styrvinkel, alldeles lagom. Bakvagnen är helt original, stort sett. Det sitter en S14 diff, original drivaxlar. Ja, det är väl det. Ganska enkelt, men det funkar bra. Just det. Vad rullar du för fälgar, är det äkta? Det är äkta Volk T37, 17x9, meters 2 runt om. Och sen har jag även slagfälgar, extra bakfälgar och kör 1-3 GTR utan tuxfälgar som har i stort sett samma mått som den här, så det är smidigt. Just det. Vad är det som sitter på bilen? Vad har gjort utvändigt? Som sagt, det är även ganska enkelt där. Det är original skärmar, original kjolpaket som är
ett aero-paket som är lite original tillval och som är lite snyggare. Så sitter en D-max-vinge på skuffen, det sitter en origin takvinge, klarglas bak lysen, sitter Ecotec backspeglar. Sen är den faktiskt folierad i en 3M Ember Black. Den är väldigt snygg, det ser faktiskt nästan lackerat ut, det är helt sjukt faktiskt, ja. Vilken djup effekt det är i den. Ja, det är, vissa vinklar så är det bara vanlig blank svart och sen vissa vinklar så blir den röd och gul flake, så det är riktigt läckert. Tanken är att bilen ska lackas framöver, men just nu är det bara folie. Interiör, vad har vi där inne, alltihopa? Det är full inredning, sen sitter det en Cusco studio. Ricardo SL3 stolar, fällbara, och en personal ratt. Det är väl i stort sett det. Sen har den även lite roligt original tillval som original mugghållare i mittkonsolen, original tillvals högtalare i halvtillan och sånt där. Det som gör din bil typiskt, alltså rent ut sagt, det är ju en riktig JDM-bil. Du följer ganska väl hur det ser ut i Japan eller gjorde förr när de körde. Ja. Jo, det är väl mycket min inspiration med den här just 90-talsstilen som man körde i Japan. Det var mycket, det var inte så extremt, men det var jävligt stilrent och snyggt. Om man ska köra event för de här bilarna, vart ska man dyka upp då? Mm. Ja, i Sverige så har vi egentligen bara ett vettigt event just nu. Gatebil har väl spårat ur lite grann, det är mest gul flagg och dyrt. Så, förra året så startades ett nytt event som heter Discodans, som är jävligt vettigt. Inbjudna förare och mycket körtid. Och så där blir det absolut köra i år igen. Men sen höjdpunkten varje säsong är väl Next Level, som arrangeras i Polen. Så där körde vi åt gäng från Sverige som dit förra året. De ska dit i år igen också. Så det är bara den här typen av bilar som vi gillar. Jävligt hård körning. Vilka gäng från Sverige var det som deltog? Det var vi ett gäng som åkte härifrån. Jag var den enda som körde dem. Sen var det Johan Svampen med sin Zefiro. Det var Eddie Trinks med sin S14. Sen var det de fyra grabbarna. Känner till dem? Ja, tyvärr. Ja, nu har vi varit och tittat runt lite här i garaget, så jag tänkte vi hittar ju någon här som har ett litet annat S-chassi här än S14. Vad är det här för något och vem är du? Det är en S14, Senki. Det är 4, tror jag. Om det är intressant. Det är intressant. Okej. Vad har du för planer med bilen och vad är det som händer? Jag ser det sitt schyssta hjul på. Vad är det du har monterat på den? Det är Work, VSKF, 18 tum. Det är 11,5 bak, 10,5 fram. Okej. Vet du etiskt med? Mm. Bak är minus 4 bak, 20 plus 20 fram. Okej. Okay. Nice. Ja. Var du fått tag i de fälgarna? Har du köpt dem i Sverige eller har du importerat dem? Nej. Jag köpte dem av en kille via Driftworks forum. Från Litauen. Det är väldigt mycket driftworks här i detta garaget. Hur kommer det sig? Nej, jag vet inte. Det är bra grejer. Det är bra grejer. Vad härligt. Ja. Men du har alltså en vit S14 här. Jag ser även att du har jobbat lite med utsidan på bilen, på karossen. Vad är det du har monterat här bak för någonting? Det är ett par overfenders som jag köpte av en kille. Nej, men det är väl inte så mycket mer än så. Jag vet inte så mycket om dem. Totte bestämmer, jag betalar. Ja, det är så? Han kör inte med det, va? Du ska ha det och det och det. Nej, jag säger vad jag vill ha och sen säger han vad. Jaha, okej. Okay. Ja, men det är bra. Man får ta lite tips ibland. Jo, det behövs. Men har du någon så här bild av hur bilen ska se ut när den står på backen sen? Mm. Den ska vara vit. Kanske en livery. Får se om det kommer i sommar eller nästa. Vill du följa trenden eller? Det är mycket flames och sånt här nu. Det ser vara väldigt likt något av de alla kända bärsbilarna som går. Ja, det är lite inspiration jag hittar från. Det är så? Ja.
Har du någon speciell eller är det bara det som dyker upp på Instagram? Och sociala medier? Ja, det är väl mest Instagram. Det är ganska inspirerad av Dottis gamla. Ja, det kan man göra. Den är ju, var ju väldigt häftig och schysst den. Mm. Livrin. Men en liten twist. Ja. Vi pratar alltså om Tottes gamla S13. Ja, precis. Exakt. Just det, just det. Annars då, chassi och så, var du, du har köpt nya stötdämpare, höll på att säga. Vad är det du har monterat chassiväg? Eller ska montera? Jag ska montera. Det är inte så mycket faktiskt. Jag ska bara ha det på gata, är tanken. Det är lite stag i bakvagn. Och ett stag i framvagn. Det är koilusar, driftworks. Heter de? CS2 tror jag de heter. Okej. Okay. Jag vet inte. Du kör dyra grejer. Driftworks är inte billigt va? Det kan man bra grej kosta. Vad är det du har monterat här bak? Jag ser något i bakrutan här. Du har satt på en vinge. Vad är det för märke på den? Det är faktiskt en kille ifrån England tror jag. Det är ju bara kids på Instagram. Jaha, okej. Okay. Jag har blivit seriöst att killen har mycket schyssta grejer. Vi fäller in det där. Bra. Vi följer med dig bort här lite. Mm. Vad är det för front på den här bilen? Vi pratade innan om det var Senkis, Chucky, nej? Det är Senki. Det är Senki, okej. Okay. Både kit jag kommer ha, det kommer vara samma som jag har kört innan. Det är Uras Type 2 kit. Jag tycker det är ganska schysst. Påminner lite grann om BN. Om jag får se det. Det är många som inte tycker det, men jag tycker det. Så det blir ett schysst bodykit. Får man säga bodykit fortfarande? Det låter lite tough fast furious, men... Ja, vad ska man säga då? En fet livery, ett schysst driftkit kan vi säga. Ja, okay, ska du göra något i motorn? Nej, inte i år. Det får vara. Det blir lite mörkt, vi ska se om... Jag har ju inte gjort någonting själv, utan det här är så som jag köpte bilen. Du har hamnat i det här garaget, är min fråga. Det är inte många tjejer som håller på med bilar. Finns det någon anledning till att du har börjat med det här? Lite extra kanske, just S-chassi men speciellt. Ja, alltså... Det började med att jag var funktionär på en drifting SM-tävling. Som första som hölls i Sundsvall faktiskt, det var 2015. Och innan det så, jag visste ju vad driften var, jag hade varit på ett, inte event, men ja, uppe i, på Mittsverigebanan uppe strax efter, strax innan Härnösand, om man säger så. Där hade de någonting som heter onsdagsbus, där var mycket drifting och barnkörning och så, varje onsdag. Det var jag på väldigt ofta. Sen så, ja. Jag hade gemensamma vänner och det var även så jag träffade Totte. Totte och du bor tillsammans? Ja, ja, det var det jag ville höra. Bra! Ja, det värsta långt att lägga. Så du flyttar ihop med största S-chassi-raggaren i hela Sverige? Ja. Och du blev smittad? Ja, fast S-chassi, eller Nissan överhuvudtaget. Det är ingen sjukdom. Nej. Jo, det är faktiskt det, men det är inte egentligen vad jag vill ha. Nähä. Utan jag vill ju ha en Toyota Chaser, JZX100. Oj! Ja. Det är en speciell bil. Det är väldigt speciell. Jävligt häftig bil. Ja. Det finns, jag tror det finns två stycken i Sverige. Sen finns det några JZX90, det är ju MK2an. Eller Mark 2an, vad man nu säger. Same shit. Och det finns det, jag tror det finns 3-4 stycken i Sverige. Men just... JZX100 är mycket väldigt nära hjärtat om man säger så. Ja just det. Ja, det är en snygg kaross. Mm. Den är riktigt snygg. Verkligen. Det är väldigt speciellt där med att köra fyrdörrars sedanbilar. De har ju något litet extra faktiskt. Ja. Jag själv har haft en Toyota Aristo en gång. Mm. Som jag hade i 3 dagar typ. Sen körde jag sönder den. Jag var ute och lekte med den. Mm. Sen kände jag att jag tittade lite på bilen och bara, är det för mycket att göra? Jag vill ha ett annat projekt, så jag sålde iväg den. Men det är den bilen jag ångrar mest i mitt liv att jag har sålt. Jag förstår det. Lur. Det är någonting att köpa tillbaka bilar man en gång ägt. Det är någonting som ligger där. Ja, det är så. Du saknar du själv någon bil? Ja, jag hade en S13 förut. Du har haft en S13 innan? Ja.
det har jag. Var det på Totte-tiden eller innan det? Det var på Totte-tiden. Det var Totte-tiden. Det var mest bara för att jag ville ha någonting att skruva mig själv. För annars var det bara att jag hängde i garaget och tittade på hans skruva. För att han är så jävla pedant. Jag lägger mig inte i hans, hans grejer. Så jag vill ha något eget grej med. Ja. Då fick det bli den här. Det är en jättefin bil. Ja, jag är nöjd. Jag tycker att få tag i ett extremt fint objekt faktiskt. Mm. Men när är den ute på vägen? När får vi se den på gatan? Jag hoppas ju på att vara helt klar till gatubil Mantorp. Men innan dess ska jag inte. Då får vi ses där helt enkelt. Nu tror jag vi faktiskt får ta och be oss tillbaka till Jönköping. För vi har varit här några timmar för länge. Ja. Ja! Håller du med om att vi har varit här för länge? Nej. Nej, ja. Men jag förstår. Det är ett helvete att åka den här vägen. Hur många timmar har vi hem tror du? Ni har 6 timmar. Åh oh, fy eller, fan. De har det. Du har väl 3 kanske. Ja, det är bra. Nu tror jag vi ska be oss hem till Jönspingen för det börjar bli sent. Vi har egna projekt som står och väntar. Men det var kul att se din fina bil. Tack. Tack så mycket. Hoppas att vi filmar när den är klar igen. Absolut, vi kommer tillbaka. Ja, om vi får det. Ja, men det är klart. Alltid välkommen. Vad härligt. Tack så mycket. Ja.